2 Mercies, nu kör vi. Ja. Och där kommer en sån där jävel. Kom igen! Ja, nu kör vi! Kom igen! Nu kör vi! UFO-tapes. Tjena loops! Och välkomna till Tape spelar tillsammans med UFO. Och vi... Åh, jäklar vad det skakar! Herregud, lugn! Vi kör Mystery Hero, så det var... Jäklar, den snart sönder! Jag förstörde ditt intro, det bara babbla mitt i. Nej, men vet du vad? Det är, allting när man babblar är bra, för då känns det som att man lever. Då blir det lite som fart, att man är en människa. Alltså. Och jag har inte ens fixat frillan, så att det blir ingen cam idag, alltså. Nej, du får lägga in en stillbild på typ Björne eller sån här. Ja, eller så lägger jag bara in en stillbild på mig själv. Det kan du göra! Typ från någon gång när jag har bra frill. Nej! Oj, jag lever. Vad fan jävla mig där kommer då? Dumma mig alltså. Ja, dumma mig! Fan vad bra de filmerna är. Ja, alltså jag har inte sett dem. Det är ju lite pinsamt. Det är så jävla snygga animationer. Det är roligt animerat liksom. Alltså jag kom inte ens ut ur spån. Kan jag få komma ut ur min spån? Men herregud. Ja, vi snackade faktiskt tidigare om vad man hade för favoritämne i skolan, jag och UFO. Yes. Och den kommer ju säkert ligga uppe på din kanal, alltså. Då får man ju leta upp den. Men vi kan ju, i min video här så tänkte jag så här. Vad var ditt sämsta ämne i skolan då? Vad var det matte, inte? Matte, utan tvekan. Matte alltså? Ja, jag har aldrig gillat matte. Jag har så här, jag har svårt med siffror. Ja. Jag blir helt blind när jag ser siffror. Alltså, kan man vara sifferblind? Jag vet ju att man kan vara bokstavsblind, liksom. Ja, men typ, jag har dyslexi fast med siffror, typ. Ja, sifferlexi, kanske? Sifferlexi, ja. Jag vet inte om det finns något som heter det. Jag brydde mig otroligt lite om matten, för jag hade så svårt för det. Ja. Jag tror inte ens jag fick godkänt faktiskt i matte A. Nej, men det... Diskalkyli, säger Kim och säger det i bakgrunden. Ja, det heter det, alltså. Diskalkyli, ja. Det har jag aldrig hört talas om, men alltså, ja, jag tror det. Men alltså, du kan liksom se, om du loggar in på banken och ska betala en räkning, då ser du vad det är. Ja. Annars hade det varit väldigt spännande. Du bara, jag har ingen aning vad jag får betalt, alltså. Nej, precis. Man får ju pengar, 80 kronor, det låter mycket. Ja, vi spelar ju förresten Mystery Heroes, kan ju vara bra att säga om folk undrar varför vi byter Heroes hela tiden. Ja, jag kan ju säga att mitt sämsta ämne i skolan, det var fysik. Och det, alltså det var inte typ för att jag tyckte fysik var, alltså jag tyckte ju att det var ganska kul, men jag tror att vi hade en lärare som inte liksom förklarade så bra för mig bara. Men så. Fysik var ju mycket matte det också, var inte det? Ja, alltså men grejen är att jag gillar ju matte, så att, ja. Jag gick ju det här, på gymnasiet tänker ju jag nu, då gick man ju natur heter det ju. Just det. Och då... Då hade vi liksom, fick man ju välja till om man ville lite extra så här kurser. Ja. Och då tog jag fysik B och matte E. Och tyckte typ att fysik B bara var tråkigt för att jag så här, man hade frågor och så fick man inte liksom svar på dem så här. Aha. Ja. Sen så tyckte jag alltid att svenska var svårt, du vet, man ska så här bara läsa och förstå. Så jag kanske är tvärt emot att jag inte fattar vad det står ibland lika bra. Jag hade nog ganska bra i svenska. Engelska hade jag rätt bra. Ja. Typ VG eller någonting. Ja, men det tror jag är ju för att man har tittat på så mycket serier. Alltså man kollade... Ja, exakt. Det alla jag lärt mig från. Futurama kollade jag på. Kommer ihåg skitmycket när det var så här nytt. Ja, för fan. Och sen så kollar man på... vad tusan heter det? OC. Kommer ihåg, det var de första som jag... När man hade DC++ och laddade hem, alltså. Ja, jag vet. Alltså. Ja, men OC, det gick ju på TV där, så det var ju en riktig klassiker. Ja. Oj, jag råkade faila superhårt med min bomb, alltså. Ja, vi har en turret där uppe också, den är jättejobbig. Tur att man har spelat Tracer där man får ulti snabbt, alltså. Oj, vilken turret! Ja, det är bara akta, det är bara lugn. Säger jag. Åh, fan jävla turret, det är multen core där uppe. Men visst vill man ändå typ lite tillbaka till skolan. Det var ju ganska kul, alltså. Ja, jag hade det jättebra i skolan faktiskt. Ja, många säger så att skolan är så jävla tråkig, men jag hade det riktigt bra. Ja. Det var en av de bästa perioderna i mitt liv faktiskt, när jag gick i just gymnasiet. Ja. Alltså jag hade det väldigt bra i skolan. Det enda som jag hade, det var ju att jag har ju det här morbus Crohns. Så jag hade ju så jäkla dåligt i min mage när jag gick i gymnasiet. Alltså,
Ja, jag kommer ihåg många gånger när jag typ så här, man låg i ja men inte låg, man var i skolan och bara hade dåligt i magen. Låg i skolan också. Jag låg i skolan bara känner jag lugn alltså. Ja, men bara satt där och hade ont i magen och skit, alltså det var ingen höjd. Ja. Nu har vi stött på en vägg här alltså. Jo, precis. Jag försöker ta mig ut med Symmetra här, men det är inte fan. Det går nej, vidare. Jag har en rapper nu, men vi har ju inga healers. Det är aj då. Ja. Nu fick vi en. Ja, men jag puttar nu. We still need you. Nu, vad fick jag? Jag fick diva, bra. Wee. Yes. Ah, Jesus, Jesus, jag blev bara av Mercy. Du. Alltså, riktigt battle mercy. Jag har ju funderat på en grej alltså, och som jag tänkte man kanske skulle göra. Man kanske skulle göra en liten så här, svensk charity till Krons folk alltså. Så att man kan visa att Krons är liksom, det är okej. Ja, men det är ju en sjukdom som är stort spridd. Ja, det är många som har alltså. Ja. Då kanske du och Kim hjälpa till alltså. Så kan vi samla lite pengar till det. Skulle man kunna göra. Ah, det är ju en bra grej, men som videohjälpen fast för Krons. Ja, exakt. Kronshjälpen. Bajshjälpen, tänkte jag att det skulle heta. Det vore faktiskt ganska bra namn. Nu har de turret skit igen, alltså. Yes. What the fuck? Ah, jag vill inte dö. Nej, jag kommer att hila, jag hilar dig. Jag är sämst på snipera. Ah! Mami! Come on, team, let's do this. Du får köra pep talk. Ja, det är bra det. Men de alltså, är hur många som helst där uppe. Den där turreten är ju den som stoppar det mesta. Ja. Anna. Vad säger du? Jag är här ute igen. Där är du. Jag är bakom dig. Jag måste själv ha lite liv här. Ja. Ja, du får ju granata dig själv så tänker jag. Ja, exakt. Ja, kan du kunna? Nej, det kommer en drake. Åh, jävlar, det kommer. Mamma mia, det dog jag. Nej. Alltså, det här är inget bra. Nej. Balfjong. Ja. Okej. Okay. Vårat lag, nu har vi en till tank och vi har mycket damage. Det här, nu klarar vi det. Jag känner det på mig. Ja, kill the turret. Man får ju säga åt dem att vad de ska göra liksom. Ja, för de fattar ju inte. Säg play the game åt dem. Play the game. Let's kill everyone. Ja, men om man går bakom bilen här, då kan jag skjuta på mig i huvudet. Nu duckar bakom bilen här. Nej. Ja, jag hakar. Ja. Så nu är vi puttiga. Nu är folk bakom! Yes, jag pangar! Nej, men vad fasen? Ja, det är den där turret den! Turret där. Arschel! Turret arschel, ja, precis. En minut kvar. En sista push kan vi göra, sen är det kört. Ja, alltså... Det är ju det att de hinner ju få ultis nu när vi inte hinner få ultis. Två mercys, yes. Nu kör vi. Ja. Och där kommer en sån där jävel. Kom igen! Ja, nu kör vi! Kom igen! Nu kör vi! Ah shit, hon har ju battle mercy! Alltså han typ dansade, vad gör han? I motor han, eller? Nej, han stod så här, typ, han stod still i himlen. Eller så här, han var ressad och så flög han bara. Genji! Ja, jag går och pushar payloaden. Help me on the playload! Åh, jag kommer! Jag är på G! Alltså, jag vill inte förlora... Nej, det var en turret! Jag glömde bort den! Men jag kommer att resta dig! Jag kommer att resta dig! Ja. Okipow! Bra. Nu tar vi det. Overtime. Ja, putting! Enemy turret destroyed. Ja, det är bra. Nu jävlar kör vi. Åh, jävlar! Fy fan, det håller på att dö. Det är lugnt. Nu puttar vi. Det är lugnt, det är lugnt. Det här gick ju bra. Nu kör vi. Han har en turret igen. Woohoo! Alltså kom igen, Ubo. Fan vad puttar! Han är död. Helvete skottar! Alla Macarino! Alla kamera, Macasimera, Macamera. Fan, så kan tigga. Ja, vi klarar det! Hej, Macarino! Det var, alltså när jag fick McCree då visste jag, nu kan vi klara det här. Nej, Cobra nu! Åh, du var testad, bra. Det är bra med två Mercy, då kan man resta Mercy. Ja, exakt, alltså... Jag kommer ihåg när Overwatch precis hade kommit ut så var det ingen limit någonsin på hur många heroes man kunde vara. Och det var ju alltid, det var ju, folk spelade ju tre aper, två tracers och en Lucille typ. Alltså. Men det måste varit precis typ i alfan eller någonting va? Ja, alltså i betan hade de när ja, betan, Bliss kom ut. Okay. Ja, för jag kör ju betan, jag körde den efter BlizzCon så fick jag ju tillgång till betan. Mm, just det. Men då kanske var så då. Ja, då hade jag faktiskt ingen koll alls på
på Blizzard-spel. Nej, alltså jag... Det var rimligt i BlizzCon. Och sen träffade jag Overwatch. Och då blev jag totalt kär direkt. Alltså jag hade ju inte spelat några Blizzard-spel typ ordentligt förutom Hearthstone då alltså. Ja, just det. Det spelar ju jag fortfarande ganska mycket. Nu har vi två Battlemerses som kör nu. Nej, nu. Kom igen! Ja, jag är här och ultar om för er och healar för fan här. Jag kommer köra High Noon nu. Yes! Då healar jag dig. High Noon. Ja, hon är där alltså. Åh, fitterna! Ja, det är bra. Ja. Jag vart hackad! Ja, jag är här ändå. Åh, jävlar! Nej! Herre rusan i botan. Hon kom där och bara lasade. Ja. Fan, vad bra det var med två mercy alltså. Ja, alltså det känns som att det är OP alltså. Och jag kan veta vad, jag kan faktiskt snart köpa till guldvapen alltså. Oh yeah! Jag har inte köpt mitt första än, för jag spelar aldrig komp, jag hatar komp. Ah, du vet, egentligen så skulle jag ha ett smygkonto som man skulle kunna spela med. Då kanske Blizzard blir arga alltså. Ja. Åh, jävlar! Ja! Hihi, woho! Ja, det var bra att vi fick bort Bastion där, för han kunde vara riktigt farlig. Ja, vi klarar det! Oh, vilken comeback! Woho! Det trodde jag aldrig faktiskt. Jag trodde att vi skulle förlora så jävla hårt. Oh yeah. En liten GG på det här, tror jag. Ja, bra spelat. Two mercies is pretty OP. Det var ganska OP alltså. Det var ganska opium, om du förstår vad jag menar. Nej, jag ska bara... Opium, ja. Det har jäkla vad han dödar. Dagar i, ja, så, sen nu, jag var opium där var... i opiumkriget. Opium var ju typ i Kina långt bak. Ja, precis. Det var väl typ britterna som skulle ha kineserna beroende av... Nej, eller var det britterna som skulle ha indierna beroende... jag kommer inte ihåg. Ja, det var sånt där. Det var för att bankrupna dem och hålla på. Alltså, det var inte bra. Så ska gamla man inte vanliga göra. Inte bra av britterna. Nej, inte. Nej. Snällt. Nej. Nu fick jag en lootbox. Men jag med, vi backar ut och kollar vad vi får. Oh my god, vi ska öppna lådan alltså. Fick starta om spelet för att göra det. Åh, fy fan! Nej, sjukt. Bara duplikets typ. Det var ju bra. Tack för att ni kollade, glöm inte att dra en like och subscribe. Och så ses vi i nästa video, hejdå! Hejdå!